Sundsvall brukar kallas för Norrlands Silicon Valley och på Sundsvalls kommun har man dels en IT-chef och dels en IT-direktör. Och jag sitter här med Sundsvalls IT-direktör Linda Gustafsson. Du kan berätta lite vad en IT-direktör sysslar med. Mm. I min roll som IT-direktör så ingår det att hjälpa verksamheten att säkerställa nyttan i de här IT-investeringarna man vill göra. Och mycket handlar om att hjälpa verksamheten också att tänka långsiktigt i planering utav de här investeringarna. Och vi är ju mycket stöttning till ledningen för att skapa en målbild och vision vart man vill vara som verksamhet när det gäller de här frågorna. Mm. Och vad i det arbetet, vad är det något du vill lyfta som du håller på med just nu? Just nu så är det precis som förmodligen på alla andra kommuner, vi är inne i en omfattande digital transformation. Vi upphandlar otroligt mycket nya verksamhetssystem och vi försöker också göra saker på nya sätt. Det här med öppenhet och transparens är ju ett av våra ledord i vår IT-strategi. Och det tänker vi också på nu när vi upphandlar. Och sen också att det här utgår ifrån användarna och medborgarna är väldigt viktigt för oss. Varför är öppenhet så viktigt? Ja, det har väl lite med historiken som vi kommuner har varit med om. Det är ju 290 kommuner som alla köper liknande IT-system, så det är en ganska begränsad marknad. Och som det har varit tidigare så har utmaningen varit att de här leverantörerna på marknaden, de har haft i sin affärsmodell att de låser inne mycket av informationen. Så vi har svårt att flytta den mellan systemerna men också sprida den vidare. Och det här har varit ett problem för oss, för då har vi inte möjlighet att liksom få ut ännu mer nytta av de här investeringarna. För det är mycket av informationen som faktiskt är guldet i våra system, om man säger så. Mm. Är det ni som så att säga pressat på leverantörerna att bli mer öppnare eller är det kommit från andra hållet? Eller? Ja, jag vill ju vara kaxig och hävda så faktiskt. Mm. För det är nämligen så att Sundsvalls kommun har ju jobbat länge med att utveckla i open source. Mm. Alltså i öppen källkod. Det här har ju varit ett sätt för oss också att trycka på marknaden. Att gå mot en mer öppenhet. Och det som är så fantastiskt att se nu när vi är ute i två stora systemupphandlingar, en för barn och utbildning och en för socialtjänsten, att här börjar hända grejer. Det är en helt annan sak nu när vi går ut och frågar leverantörerna än vad det har varit tidigare. Mm. Och det här är ju också viktigt för oss eftersom man får ut så mycket mer också utav de här systemen när man kan integrera dem med varandra och man kan bygga en mycket mer flexibel och tillgänglig IT-infrastruktur både för oss själva internt i kommunen men också för medborgarna. Mm. Och kommuner kan dessutom ta del av alltså få hjälp av varandra i olika. Precis, och där är vi ju duktiga på att samverka med de andra kommunerna i länet. Good Tech Region kallar vi oss för att vi jobbar ju mycket med teknologi som ska stötta i välfärdsutmaningarna. Om säger så. Mm. Ni jobbar bland annat med IoT-lösningar tillsammans med Mitt Universitet. Kan du berätta lite om det? Det stämmer, det är ett jättespännande projekt inom det här smart-projektet som Mitt Universitetet har. Och vi har ett samverkansavtal med dem. Där är det Miljökontoret, Mitt Sverige Vatten och externa leverantörer på marknaden och Mittuniversitetet som tillsammans tittar på något väldigt spännande. Och det är hur man kan via sådana sensorer hitta oljeläckage i vattenledningarna. Och då kan man jobba på ett helt annat sätt. Jag har fått beskrivet hur man jobbar innan och det kräver betydligt mer resurser. Och tack vare de här sensorerna så kan man faktiskt upptäcka oljeläckagen mycket tidigare. Man kan också jobba förebyggande på ett helt annat sätt. Mm. Avslutningsvis, är det någonting du vill lyfta som vi kan bli bättre på vad ska jag säga, kommunalt i Sverige? Mm. Dels tycker jag att vi samverkar väldigt mycket idag men vi behöver samverka ännu mer. Och sen också bjuda in och låta medborgare och även externa, alltså marknaden, hjälpa oss mycket mer med utmaningarna. Och då innebär det också att vi behöver upphandla på andra sätt än vad vi gör idag. Och sen också tror jag mycket på att finns det duktiga kommuner inom ett visst område, låt dem göra jobbet och sprida till oss andra.
och att det ska vara en självklarhet att vi också nyttjar det. Det kan inte ligga i det kommunala självstyret att vi får bestämma exakt hur vi ska handlägga ett bygglov till exempel, utan det måste ju finnas annat som är mer värdefullt att fokusera på med tanke på de utmaningar vi har. Linda Gustafsson, fortsatt lycka till! Tack så mycket! Tack!